Nu över till svenska truppen, för även om VM står runt hörnet så är det också silly season-tider. Nu ryktas det om att den svenska anfallaren Isak Tellin han gjorde stor succé i belgiska Vaslan den gångna säsongen och pangade in hela 19 baljor där. Och enligt Correro dello Sport så kan det nu bli en fortsättning i Italien, det här rapporterar Fotbollskanalen om idag. Det svenska laget Bologna som vill vilja plocka in svensken även om Stefano Ocaco och Manolo Gabbiadini sägs stå före i deras önskelistaordning. Bologna har ju sedan tidigare svenskarna Emil Kraft och Filipe Helander i sin trupp så det kan bli en hel del snack om den italienska universitetsstaden där under uppladdningen för VM för svenskarna.